Är det officiella resultat eller? Bommel i öronen. Är den här inofficiell? Ja. Svar ja. Det är slät men längre än man sett. Kommer det bara stå... Ja, de har ändrat det. De har ändrat en del grejer. Men var är rutan? Ni hade den där nere. Ja, han slår i lite i benet. Ja, var det ben nu?